Zombie Apocalypse. God dagens kära familjen. I denna videon Funke Gigant Salute Rockets with Silver Creek Crackling Tail. Beep, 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 beep. Gigant. Öppna, öppna. Öppna sig upp. Oh, där kommer en sån ploppilopp. We gotta look at this såklart, det vet ni. Oh. Alltså den är... Kolla den storleken på den raketen då. Jesus! Wow, vilken bamse! That's what she said. 18 plus. Gigant, salute rocket with silver crackling tail. Hur underbar är den inte? Kolla, kolla hur underbar är den inte. 37 gram. Tillverkar 2021. Den lär smälla ordentligt tror jag. Jag har medvetet undvikit att titta på alla angarna de har skjutit dem. Så jag har ingen aning om de kommer låta eller se ut. Men givetvis kör vi alla fyra. Så vi går bara ut och gör det. Let's go! Okej, vi rullar. Det är alltså Funke Gigant Salute Rocket. Funke Gigant Salute Rocket 2-2. Ja. Kör vi! Wow, vilka smäll. Häng med i hänget, Elion. Häng med i hänget. Det är jättelångt häng. Kör vi 40. Är ni beredda? Wow! Funke! Funke, jag bäst grejer! Fantastiska raketer, fantastiska salutraketer. Helt underbar. Jag hoppas att ni hängde med en tiondel av upplevelsen. Fantastisk. Glöm inte att prenumerera. Tumma upp videon, skriv en kommentar. Ha det bäst. Hej!